Tja, Smarfen här och jag är tillbaka här med Alf och Hampus och vi kör! Let me hear you saying... Tack it! Yay! Bästa intro någonsin. Jo. Bättre. Ja, nu kör vi i alla fall täcket igen så att jag är nere i grottan, de vet inte vad de gör. Jag är också nere i en grotta som jag hittade själv faktiskt. Och det ligger en bläckfisk här på golvet utan syre, han kommer dö. Eller ja, utan okay. Vatten menar jag, han har ju syre. Ja. Syre bundet i vattnet. Jag kan inte plocka upp järn. Nej. Nej. Guld som jag inte vill ha för tillfället. För jag hugger koppar. Ja. Jag har hittat ett sånt system där det går alltså vägar utifrån alla grejer typ, så att jag kan inte välja vad jag ska gå för att jag har beslut om det. That's good. Everything is better with some beslutsångest. Better. Better. A Russian accent, man. I am not Russian. I am Ukrainian. Du kan ju en dialekt, ju. Ja, inte om det räknas riktigt. Jo, det tycker jag nog. But everyone can speak with the Russian dialect. Nej, det var inte lika bra som Filip. Säger man dialekt på engelska? Accent. With a Russian accent. I don't talk like a Russian. I talk. Jag talar like a Swedish, jag är trist att tala där, känner jag. Jag pratar som en liten annan människa. Oh shit, nu kommer jag dö. Inte igen. Åh herregud. Åh nej, jag har ont. Bas här tror jag. Vilken nivå är jag på? 23, det är ändå en fin nivå. Så att jag kan ha min bas här. Vad tror du om det? Ja, det tror du va? Gör det. Det är bara... Vad menar du med 22? 22? Du sa 22. 22. Och jag bara, 23. What the heck are you meaning with this? Alltså... I axeln. Nej! Alltså... Så nära jag var på att överleva. Alltså, jag har inte rätt en enda gång. Ni håller på att dö som flugor liksom. Flugor var ju lite överdrivet. Dropping like flies. Alltså shit, tänk om inte jag hittar mina grejer igen. Det gör du. Det gör jag faktiskt, men ändå. Tänk du kan ju sätta på... om du trycker på punkt, och sen trycker du på... death point enable, så ser du var du dör. Ja, vänta. Aha, vänta, vad sa du? Punkt. Punkt och sen death point enabled skrap. Ja, inte alltså nej, du kan va? Nej, alltså du kan inte ta upp. Aha, okej. Ja, jag fattar nu. Ja. Så. Men jag ser inte death point. Nu är det ju sent, men nästa gång alltså. Ja. Nu ska jag bygga min bas. Varför inte det på som standard? Det är ju skitbra ju. Det är... vet jag inte. Du måste radera dem efteråt, annars kommer det bli fullt och en massa typ så här. Ja, och man dör väldigt mycket alltså. Hur raderar man det på istället? Man trycker på komma och sen trycker... Nej, man trycker på punkt, sen trycker man på waypoint, sen trycker man på typ delete, sen så markerar man dem och delete, sen trycker man... Något sånt där i alla fall. Ja. Ja. Det märks. Yes. Så hitta stället jag dog på. Mm. I have so much stuff, but I need more. I need more. Du är nivå. Det där ser ut som Fanny. Lol. Va? Snackar du? Fanny i min klass som hon sprang förbi. Aha. Får hon springa efter dem? Fanny, vänta! Jag kan bara se dig framför mig och så här headsetet på och springa efter. Fanny! Vad fan är det? Åh, lol. Jag tror jag har hittat alla mina döda grejer nu, men... Mm, jag gör en liten armor nu, så att... Nej! Ja, nu ser man inte min fina labbrock längre. Jo. Nej. Riktiga män gör rustningar utav sitt egna. Egna kiss. Nu känner jag mig smått... Utan sin egna hud. Det låter kanske bättre. Jaha, ja, det var... Ja. Nej, det lät bara sjukt. Du är fan sjuk! Säg inte så, grabbar. Du sårar mina känslor. Ja, det är bra. Vilka känslor? Men känslor som tar alldeles talas om. Jag känner mig som en sån här vattuman, typ. Jag åker upp och ner för typ ett propellaraggregat. Konstigt nog så känner jag också lite så, för jag håller på att klättra upp för ett vattenfall här.
Eller en bäck skulle jag kalla det, ett vattenfall. Rullstolsmannen. Jag klättrade upp ett vattenfall exakt samtidigt när du sa det också. Ja, nu har jag hittat emerald. Så jag sa smaragd förut om de där gröna. Ja, men det är ju samma sak. Ja, det är det. Det är det faktiskt. Nej, fask. Shit, bra. Fucking water, go away. You're like AIDS, you won't go away. Badumt. Inget att skämta om. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, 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 nej. Ja men herregud. Hur mycket dör nu? Men det kom två spindlar och en creeper. Men det är inte så farligt, Alfred. Det är bara att leva med det. Du behöver en laser eller en pilbåge. Ja, så bygger jag en laser när jag har grejer till det. Mm. Lasermannen. Det roliga är att alla mobs försvinner inom området. Där man dog. Ja, det är för att, jag vet inte. Visste ni att i Minecrafts sån här chunkloading skit liksom, då så sparas friendly mobs. Liksom om man går ifrån stället typ, och sen så är det unloaded. Sen om man går tillbaka så finns de kvar, men om det är onda mobs så försvinner de. Ja. Jaha. The more you know. The more you know. Yeah. Ja, men det kan ju vara en fördel att veta sånt om Minecraft. Ja, nu får vi checka Steam lite snabbt där, när han vill. Okay. Åh, nu blir Alfred ännu mer glad. Nu kommer Hampus accent skola part 2 här då. Okej. Okay. Nu får Alfred köra den. Okej, okay, Alfred. nu ska vi lära oss lite brittiska då. Hermana Granger. Hermana Granger? Hermana Granger. Granger? Granger. Jäklar, jag fick ett helt prima järnsvärd av en zombie när jag dödade han. Snäll han var. Alltså, det var inte ens använt. Seriöst, säg efter mig nu. Hermana Granger. Ja, vänta, jag måste bara stänga. Granger. Ja, jag kommer förmodligen att sprängas för en sån kryp. My name. Alltså, my name. My name. Is Smarfan. Is Smarfan. Vad sa du? Ja, jag var tvungen allt här bara för att de spämmade stil. Jaha, men din inspelning kan ha avbrutits då, så du kan kolla det. Oh, bra att jag högg sönder den där. Nej, det gjorde han inte. Okej. Okay. Fail! Yeah. Jag får ta bort det. Nu ska jag gå upp här, för nu är jag färdig med att mina, känner jag. Ja, det känner jag att jag aldrig kommer bli. För nu ut i alla fall. Jag har missat massa här. Vänta, satte jag ingen waypoint, jag är ju dum. Nu får jag typ hitta i första waypoint. Jag sätter aldrig waypoint. Jag brukar faktiskt göra det, jag gjorde inte det. Jag typ glömt bort hur man gör. Har du? Ja, men det är väl inte så svårt förmodligen. Nej, nu kanske inte. Varför satte jag inte en waypoint vid min bas heller? Jag sa waypoint. Sen så gjorde jag ingen... Vad fan, får jag gå tillbaka? Jag hugger det här. Det här är för mycket koppar. The amount of koppar is too much. I see too much copper for your mine. Yeah, but I found some lapis lazuli, so I'm fine with that. Men finns här bakom? Men måste jag hitta nya grejer hela tiden? Kan jag inte få göra klart ett system och sen hitta ett annat? Nej. Varför klagar jag? Jag borde inte bli glad, men jag blir sur. Jag vet inte varför. Det känns inte som att det är så mycket Minecraft i den här serien. Det är mest att vi bara pratar om massa skit. Ja. Att prata om ens liv, det är viktigt. Det är viktigt. Åh, tungsten! Åh! Nej. Vad var det? Heter tungsten eller tungsten? Philip goes mad. Jag hittar bara en dock, så är det synd. Men en tungsten slash tungsten är värt. Heter det tungsten? Jag tror det är tungsten på engelska, men jag säger tungsten. Men sten är inget ord på engelska. Tungsten.
Jag tror faktiskt att det heter, jag tror inte, man ser ju inte, det heter ju, om du håller över så står det tungsten, och jag tror inte de går runt och säger tungsten, för de kan ju inte säga u, så det måste bli tang, och sen så säger de inte någon sten, så det blir inte tangsten, eller det blir tangsten, liksom, tror jag. Det smalla fan quote till det, jag tror det heter tungsten, på engelska. Tangsten tror jag det är. Tangsten, ja. Men seriöst, jag ska kolla upp det sen, okej, jag ska kolla upp det. Tangsten. För det är ju inte tungsten, det heter ju inte. Nej. Så, nu ska jag gå och bygga på mitt hus igen. Det var ett tag sedan. Nej, jag ska nog faktiskt bränna lite grejer faktiskt. Ja. Precis. Du ska bränna upp skogen. Nej, men nu ska jag hitta tillbaka för att kunna sätta en waypoint. Gör det. Alltså, jag vill bara med maskinen, men jag för jo, lite grejer. Kommer ni tillbaka till spawn och hämta grejer så att mitt hus slipper smutsas ner? Ja, jag ska göra det så småningom. Ner. Du menar sängarna? Ja. Okay, jag ska göra det snart. Jag ska bara... Ah, nu sprängdes... Jag suger på faktiskt creepers, jag märkt. Nu pallrar ni er genast tillbaka till mitt hus och hämtar era sängar. Ja, jag går ut och lämnar typ sten och grejer. I kistan utanför om man vill ha. Ja, okej. Okay. Jag måste bara bränna massa shit här. Shit! Jag har rätt mycket grejer men ändå inte, för jag har inte någon redstone alls typ, och utan redstone så är det typ helt onödigt. Ja, det gör man. Just det, refined iron, då bränner man järn ju. Just det. Men jag tror att jag vill, alltså varför måste det vara så många system att välja på? Jag vill liksom hålla på och göra klart ett och sen hitta ett annat, men jag får alla samtidigt. Gör det, jag kommer hämta sängen nu, Alfred, du kan lugna dig. Ja, jag ser namnet. Jag ser namnet. Jag ser ljuset, Jonathan. Ja. Vad är min säng då? Ja, det är den här, eller? Ja. Men jag kan inte ta upp den. Jag har för mycket skit. Alltså, du säger väl att du inte har sett Bröderna Lejonhjärta? Har du sett Bröderna Lejonhjärta? Ja. Du får den där skiten. Tack så mycket. Du får ju ta av förny så den blir bra också. Alltså, men jag har det igen, men jag kan ta den i alla fall, för det är alltid... Du har väl sett Bröderna Lejonhjärta? Jag har inte plats i mitt inventory. Nej, det har inte. Har du sett Bröderna Lejonhjärta? Nej, jag har faktiskt inte. Det är ganska standard du har sett i sin barndom. Det är svensk allmänbildning. Det här är Marvel. Varför brinner du för? Ja. Men, ja. Jag kan inte gå ner. Ner. Så. Jag kommer. Så. Här. Nu, är det här ditt soundroom? Det här blir mitt maskinrum. Ja, oh, mycket rubiner det var här. Vad bra jag blir. Vänta ett tag. Jag ska bara. Vad menar du med det? Jag slänger dörret på mitt koll. Jaha, det men det är ju... Det kan ju behövas. Jag skulle satt ut det istället, då hade det blivit ännu mer pist. Ja. Cause I'm so mad right now. Ja, här ser det skönt. Ja just det, jag har inte det här länge. Var? Jag är tvungen att byta texture pack. Jag fattar ingenting. Nej, inte jag heller. Ja, nej, det är okej. Okay. Man gör en generator med ett R-batteri, en furnace och ett machine block. Och nu måste jag tydligen bli upptagen på Skype. Ja. Men what? Ja, just det. Ja, jag smälter ju igen, tänkte jag. Jag är för populär. Ah! Ja. Vad så där. Nu ska jag se, nu borde jag kunna göra ett maskinblock och massa skit här. Ja. Jag ska lägga till för dig. Nu har jag gjort ett maskinblock här. Vad behöver man sen nu då? Har ni ens hittat diamonden? Jag har hittat 3. Varför hittar ni och inte jag? Jag hittar aldrig diamonds. Jag är dålig på att hitta diamonds. Okej, okay, man måste... Alltså seriöst, min Minecraft Let's Play, jag hittade typ inte diamonds för en del 30 eller något. Va? Jag sög på att hitta diamonds. Och då först typ när jag branchminade som jag hittade. Är det bara jag som har försökt skaffa koppar genom att bara sätta ut grus överallt och sen gräva upp det? Koppar? Jaha, du menar flint. Ja, vad sa jag? Du sa koppar. Varför säger jag koppar för? Jag är helt borta. Well, there are too many copper, you tend to use that word. Det är väl så här man får flinta i täcket. Ja, jag såg jag grus. Ja. Okej, ja, så det nu. Yes.
Man kan ju också hoppas på att hitta någon när man har en scrap bag. Eller box, tror jag heter. Scrap box. Scrap bag. Scrap bag. Jag orkar inte mina mer. Jag får... Alltså, nej. Och jag kan inte börja med maskiner för jag hittar redstone. Jag har inte hittat en jäkla redstone. Har du inte? Nej, och jag ligger på nivå 16 och där måste man ju kunna hitta redstone. Kom igen. Ja, 3,5 stack. Ja, man måste ha redstone för att göra typ olika grejer. Ja. Ja. Redstone är ganska så viktigt. Typ det, men det är ju bara grävat jättedjupt hål. What? Typ. Nu gräver jag grus utan att det kommer någonting. Oj, shit. Lag. Det är andra gången jag gräver grus nu. Men man är kabel. Ja, det bästa är att jag får ju massa annat skit också. Yes, so. Nu har jag allting förutom vad heter det? Uranium. Tungsten. Uranium. Uranium. Nu har jag allting förutom en sån här, vad heter det? Circuit, electrical circuit för att göra en electronic circuit. Electronic okay. Circuit för att göra en mass raider. Circuit. Det är lugnt. Låda är bra att ha. Nej, det tror jag inte på. Tro är och hoppas, min vän. Och hoppas, det ska man inte göra innan man tror. Pratar vi religion nu? Nej, nu pratar vi om din man. Nej, försöker vara filosofisk. Aha. Ja. Förlåt att jag avbröt din filosofi. Det var inte min filosofi, det var din mamma. Aha. Ja, men det är också en sorts filosofi. Varför slängde jag grus i vattnet för? Jag slängde det där för att bli av med det. Men du kan ju inte plocka upp det för att jag inte plats. Annars kan du bara lägga det alltså i... Om du trycker på E så kan du bara slänga på sidan och försvinna. Men jag vill ju ha det liksom. Aha. Vill du ha kvar gruset? Släng inte grus i naturen. Okej, hur skulle vi dela upp det här med Orson nu? Vem skulle ha Safir? De behåller jag, eller? Ja. De behåller jag alla som jag hittat. Yes. Och Emerald? Nu Alf. Okej, så ja. Nu ska Alf få hälften av alla mina Emeralds. Yep. Du kan behålla alla rubies, men du behöver inte använda dem, så kommer jag förbi sen och hämtar dem. Men vad gjorde jag med... Men jag grävde ju upp rubiesarna. Vad tror du om mig? De måste vara kvar där nere. Ah, men jag orkar inte. Vilket pimpat hus. Tack, jag tycker det blev så snyggt faktiskt. Men du, kom här, kolla här. Luta dig över här och så ser du där att det ligger lite skit där på botten där. Det är mitt. Ta det. Du tog mitt grus! Jag spyr upp allt grus. Ja, jag får ont i armarna av att mina. Men, mina inte då, min vän. Men jag behöver redstone. Jag ska också gå ner och mina redstone. Tänk om jag hittade det före dig. Jag ska mobba dig sen. Men, får se här. Hur mycket har jag? Ja, men det här borde ändå räcka. Så det jag behöver... Nu har jag nog ett ganska bra förråd av iron och koppar och tin. Så nu behöver jag bara hitta typ... annat. Så nu skiter jag i det. Så tar jag allt annat. Hur mycket... Men jag har ganska mycket koll. Vi skiter i allt annat. Så får jag komma tillbaka och ta det sen någon gång. Ja, jag ska göra en till gruva nu faktiskt. Redstone! Hittar du den nu? Ja, men simma gutt. Kan du ge mig lite? Det låg framför ögonen på mig hela tiden. Oh shit. Fast det låg under vatten så jag såg inte förrän så att den facklade typ. Det blir natt. Ska inte alla sova nu? Ja, jag är nere i marken. Ja, men har inte du din säng än? Då måste jag ha din säng då. Shit. Hur gör man electronic circuit nu? Vänta. Ja, det är det. Inte det så, eller? Ja, electronic circuit. Ja, okay. Så bara hitta det här på min lilla iPad här bredvid mig. Du kan bara söka på den. Jag vet, men jag tycker det här är enklare på något sätt. Jag vet inte. Hur? Va? Hur? Jag vet inte. Okej, vi kollar här istället. Electronic. Det är faktiskt mycket enklare att göra det här. Vet, alltså har du testat att ändra det här in-game? Ja, men jag gjorde det nu. Jag vet hur det funkar, men jag vet inte varför jag har det. Du gör ju som du vill, men jag tycker att det är enklare. Whatever. Men nu vill jag hitta en med redstone, för jag har 4 stycken. Kan inte du bara göra en säng där nere? Alltså, det kommer monster nu, Filip. Men jag har inte tillräckligt mycket strings för att göra... Okej, nu ska vi se. Jag behöver massa sladdarna. Nasty. Ja, jag gjorde precis generalt. Och jag har ingen hink. Varför har jag inte gjort någon hink för?
Så nu ska vi kolla här. Vad de har gjort om nu igen. Vad är det så vad den heter? Batbox. Ja, det får du söka upp. Hur mycket koppar behöver man för att göra en sladd? Man behöver 3 för att få 6. Förlåt. Va? Ja, men nej. Men vad kul med det. Man behöver 3 för att få 6. Har han sa 6? Nej, det var inte så roligt. Nej, nej. Ja, men, jo, nej, nej. Hur gammal är du egentligen? Jag har mycket bättre. Varför gör jag är ju dum. Varför minar jag här? För jag kan gå in i nether och mina. Sluta konstatera faktum hela tiden. Hallå. Kan inte någon göra en diamond picka? Så tar vi och gör en portal tillsammans. Inte för att Filip har sovit. Och, och vi kollar tiden nu. Va? Ja, vi måste avsluta det en sak. Men ja. Vänta. Innan vi gör det så ska jag bara gå tillbaka då. Ja. Men yes. Så att snart... Öj, det kommer en creepy till dig, Alfred. Jäklar. Var? Nej, vänta. Nej, du var inte den där, så. Nej, seriöst. Jag kommer nog dö över spindeln. Du, creeper, akta dig. Bakom dig. Jag kommer till dig. Jag kommer för din skull. Jag springer. Jag svälter här. Jag kommer dö. Jag dödar dem åt dig här. Jag kommer bakom dig. Vänta. Nej, strunta i creepern. Jag går creepern. In i hus. Du sa inte smyga. Jag tar dem åt dig. Ser du mig? Oh, shit. Nej. Vi springer till mitt hus. Förlåt. Dör jag nu? Vad var det? Fasen. Shit, nu dör jag av matförlust. Har du mat? Ge mig mat. Ja, då. Har du det? Kan jag få lite bara? Får jag mat? Bara lite bara. En men, bit sånt. Jaha, men jag tror du tog. Det här känns så konstigt när ni som sitter där och har jättekul så sitter jag här och bara fick hitta vägen upp ur en grotta. Nej, måste sitta delen nu. Varför kan du inte bara sova? Men jag har ju ingen säng, det är därför jag går upp. Jag kommer inte ihåg vägen upp. Alltså Alfred, det är bara inse fakta för senare kommer en creeper komma och ta sönder ditt hus. Oh shit, jag har en creeper bakom mig. Hjälp, jag är inte på ett bra ställe just nu. Det var ju, nej fan, det var inte bra. Nej, så säger man. Vänta, nej, jag kommer ju härifrån va? Jo. Oh, gjorde du det nog? Aj, sluta skjuta på mig, jag får ju stigarna AIDS. Kommer aldrig lyckas övervinna mig. Never ever. Ja, det vet jag inte om det stämmer. Nej, du, jag, får jag sova i ditt hus en natt? Ja, det hjälper liksom inte om inte jag har någon säng. Nej, kom på det. Jag inte det här... Ja, men vi får avsluta delen här i alla fall. Ja, men jag vill... Nej. Jo, vi måste. Jag har hållit på i 25 minuter nu. Oh, vänta, nej, nu... Hallå, jag känner mig nu, Don't you worry, jag kommer nu. Det är rätt kul för jag kommer få klippa bort 10 minuter. Va? Vad fan är det här först? Ja, jag kan inte lägga upp långa. Kan du inte? Nej, han är inte partner. Nej, men det är bara, nej, men man behöver bara skriva sitt telefonnummer så får man det. Aha. Okej. Okay. Varför har ingen berättat? Okej, vi gör så här, jag går inte hämta sängen, men jag ska bara komma upp först. Så att jag vill bara hitta upp. Här är vägen upp. Nu känner jag igen mig. Varför stal du mitt batteri? Jag har inte stulit ditt batteri. Jo, det har jag visst. Förlåt. Det var inte meningen. Du slängde ut det. Ja. Så hela förra delen och den här delen har jag varit under marken. Äntligen får jag se ljuset. Jag känner mig som en dvärg. Filip, du är dålig. Vad fan säger du? Du är dålig. Men... Tror du älskar mig? Ja. Ja. Men du, vi avslutar det här. Kan vi bara kutta tills innan vi gör det ska jag bara säga en grej. Så att tills nästa del så har jag gått och hämtat upp mina grejer. Och yes. Så att slipper ni se det, för det är tråkigt. Ja. Det var ett jättefint avslut. Ja, men ska jag ta avslutet här? Gör det. Okej. Så att jag säger tack så mycket när ni kollade. Om ni tyckte om den här delen så glöm inte att kolla på alla andras av våra delar. Antar jag det blir lite konstig formulering. Men ja, och glöm inte den här gillningen, glöm inte att kommentera. Och vi syns i nästa del. Hej då. Hej då. Hej då.